och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Eat Good or Die Trying. Idag ska vi göra en väldigt somrig rätt. Vi kommer att göra vitvinskokta musslor i en gräddsås, eller standard mullmariné helt enkelt. Och vad vi kommer att göra det är att vi kommer att börja steka lök, vitlök, chili och dill i vår kastrull. Efter det kommer vi på slå på lite vitt vin och låta det reducera. När det är vin kvar, hälften av vinet kvar ungefär, så kommer vi köra musslorna i en sån här. I en hålkastrull, i en vanlig kastrull och låta dem ånga av. Och vad som händer då är att musslorna öppnar sig och de kommer släppa den här goda vätskan som de håller naturellt. Och så kommer vi få vår egen musselfond. Och det kommer koka in bland vinet och grönsakerna. Då kommer vi ta bort musslorna så att de är inte helt färdiga liksom. Då kommer vi slå på lite grädde och salt och peppar för att smaka upp det. När vi har en bra grytbas eller såsbas, då slår vi på musslorna igen, slungar runt dem så att de är helt genomkokta och serverar det i vår tallrik. Till det kommer vi också ha vårt smörstekt hemmagjorda bröd. Och vill ni veta hur man gör bröd så går ni bara tillbaka i föregående video där jag visar hur man gör eget bröd och eget smör. Nu vet ni och nu kör vi. Vi börjar med att skala löken. Ni behöver inte hacka löken jättefint, men desto finare desto bättre. Ungefär en halv chili och den bara strimlar ner i cirklar liksom. Är ni känsliga mot hetta så ta bort kärnhuset, men man vill ändå ha den här goda chilismaken. Det lyfter rätten väldigt, väldigt mycket. Vitlöken kan det vara skiva ner i skivor. När du har allting i din gryta, in med lite olja och sätt det på låg värme på spisen. Så, och medan grönsakerna är på spisen, då börjar vi kolla musslorna. Dessa musslor plockar upp idag av vår lokala fiskare, eller tredje kille. Han plockar dem och odlar dem i Öresund, mellan Danmark och Malmö. Och hur man kollar musslorna, om de lever eller inte, är väldigt simpelt. Sådär, det kan vara väldigt oklart. Men nu till exempel har vi en öppen mussla här, som ni ser, den är lite öppen. Då knackar vi den lite, försiktigt skärbrädan. Och om den stänger sig, så lever den. Och då kan vi använda den. Sen kan man få med sådana här andra musslor, de kastar vi. Och till exempel om vi ser ni hittar någon här. Nu har jag ingen här, men ifall musslorna har knäckt skal och de är råa så kastar de också. Man vet aldrig, jo här är jag framför mig. Den här till exempel, det är så att den är helt stängd. Men den har slått sönder sig så att det kan komma in mycket grus, det kan ligga skalbitar, det kan ha kommit in parasiter och grejer som inte ska in där inne. Så de brukar jag själv kasta. Och då börjar vi gå igenom allihopa. Ibland har vi musslor sånt här skägg eller vad man ska kalla det, som sticker ut. Det är om ni bara drar i den och vickar lite. Försiktigt. Och inte dra, för då drar ni sönder alla muskeln. Så får ni ut hela smutset där. Så kan ni rensa dem samtidigt liksom. Så, då har vi våra musslor färdiga. Vi måste vänta på att grönsakerna och att vinet är igång. Och sen är vi redo. Och vi har under tiden, vi städar. Så, nu är grönsakerna igång och de börjar få lite färg. Vi vill ju inte att de ska få för mycket färg. Och då avbryter vi stekningen genom att ha i vin. Nu låter vi detta här puttra så att vinet reducerar till hälften. Och sen ska vi tillsätta musslorna så de ångar färdiga. Så, där är musslorna nästan färdiga. Då tar vi upp dem. Lägger dem här inne så länge åt sidan. Så här. Så får de ånga av så att de inte går över. Och här kvar är då vitt vin, vår hemmagjorda musselfond. Med chili, vitlök och lök. Här i kommer vi nu ha i dill och grädde. Jag kan egentligen bara kasta i hela dillskälkar så här, bara plocka ner dem. Så blir det jättegott. Grädde. Ungefär
2 gånger så mycket grädde som den andra vätskan så att grädden hinner koka ner och bli krämig. Här kommer vi också ha i timjan. Tyvärr hittar jag ingen färsk i butik, vilket är jättetråkigt. Så vi får ha torr. Men man tar det man har. Ungefär en tesked torr timjan. Och nu låter vi detta koka upp. När bröden har fått snygg färg, då tar vi upp dem och då lägger dem på papper så de får fetta av sig lite. Och nu ska vi då koka ihop musslorna och såsen tillsammans. Det är starka såsen bara. Så verkligen allting täcks av den här goda såsen. Sätt på lock i ungefär 30-45 sekunder och sen är musslorna helt färdiga. Så, då har vi våra musslor helt färdiga. Brödet är färdigt. Tallriken är förberedd. Den här rätten är ju en klassiker och den står mig varmt i hjärtat. Det är någonting jag älskar att åka till västkusten på sommaren. Utöver att Göteborg, Lysekil, hela Tjörn, alltihopa där uppe är fantastiskt vackert. Och äta deras musslor är ju någonting helt annorlunda än någon annanstans i Sverige, tycker jag. Så därför, om jag inte kan åka upp dit på sommarna, så är det ju någonting jag älskar att göra själv under sommaren liksom. Men annars åker ni dit och köper den där. Men då börjar vi lägga upp. Så fyller verkligen upp din tallrik ordentligt. Man tänker så här, det ser så jävla mycket på tallriken, men kom ihåg att musslor väger inte så mycket. Alltså det... Såsen, brödet, det är även det som hjälper att bli mätt i just denna rätt. Kolla som jag grisar på tallriken. Så mycket av den här såsen. Kolla. Ni som tycker om att äta örter och så vidare, plocka ner lite färsk dill uppe på. Väldigt aromatiskt, det passar väldigt bra till den här rätten med styrkan och fettet och alltihopa. Dela ett bröd så att ni får lätta skivor att jobba med. Jag gillar att dela dem så här för att jag kan doppa liksom som små sticks ner i soppan. Och här är den, damer och herrar. En klassisk mullmariné med smörstekt bröd. Fy fan vad gott. Jag brukar inte äta i mina videor, men det här är ju någonting helt annorlunda. Fy fan. Ät inte med bestick. Ät med fingrarna när jag äter detta. Får verkligen känslan av maten liksom. Jag älskar att äta med fingrarna. Tack för att ni kollade på Eat Good That Trying. Vi ses igen nästa vecka. Hej!